عندما السؤال الثاني، مثلا في بلدنا فيه بعض المساجد يفتحون ولكن الحكومة يقولون لا تفتحوا. خلاص إذا السمع والطاعة الآن في غير معصية الله، لأنهم الآن هم يعرفوا المصلحة والمفسدة، وهذا أفتى بها كبار العلماء. فهذا الفعل من الصغار عندما يفتحوا مسجد، فهل نفهم في هذا المسجد المصلي؟ لا أبدا طبعا. För att jag la ett förstäpper att alltså jag har en jamia skeva farligs rast upp sig regler och det lyser som man slår kvar. Skeva att jag är det gabusme. Jag är det prim i pamator, jag är en zit anarki, nu kanske jag är det prim till död med bro. För kundra sig. Eller när jag har en att jamin är farlig, det är nog död med småfarlig. För det är så regler jag ska säga. Edhe kjo është nuk është gjë diçka e prejme, fetarisht të themi që po i bindemi prisa në ndonjë mëkat. Nuk është e prejme, kjo është çështje që ka hapësirë. Edhe dietarët kanë folur, kështu që ne do të më i dëgjojmë dietarët.